Mitokondrierna, det är ju cellernas kraftverk. Frågan är hur de här olika system koordineras. En aspekt som jag tycker är viktig är att om mitokondriell genuttryck inte fungerar som det ska, så har man väldigt allvarliga problem i patienter. Utöver detta så är det också väldigt intressant att förstå hur ett sådant system har byggts upp. Om inte den här processen skulle finnas, skulle en högre liv som inte finnas. Jag tycker att det är väldigt viktigt med grundforskning, att man verkligen förstår de principiella processerna bra. Och då krävs att man kan fördjupa sig på riktigt i en svår problem som man vill verkligen försöka förstå på bästa möjliga sätt med en stor uppsjö av molekylära metoder. Alla dessa metoder underlättar att man verkligen kan komma fram till någon djup förståelse av en process. Och det tycker jag också är väldigt kul när det funkar, när man har förstått någonting på riktigt. Det tycker jag är en av de största motivationer jag själv känner till att det är.